Sjuk dröm man hade. Jag började det, som sagt, jag kunde inte åka skridskor. Inte ens nära att åka skridskor. Och så tittade och jag såg stor alltid en kille där med klubbor och flaskor. Och tänkte, fan, sån då. Behöver inte åka skridskor i alla fall. Men du får ändå vara med i laget. Så började jag, sökte material och fick lite hjälp med engelskan att söka också. Så kom du upp där, så kom Bonde upp i Leksand. Johan Bonde. Så. Efter det tyckte jag det var en sjuk dröm att testa. Försöka sig dit. Det var så med plugget då? Nej, jag var ganska negg i slutet. Alltså. Jag hoppade av. Du hoppade av plugget? Mm, får bli det. Bli materialet. Jag började gissla med då 2 år. Fick det med deras juniorlag och A-lag. Bara för att komma in överhuvudtaget i yrket. För jag hade ju inte en susen. Sen fick man bananskal då. Man skickade ett riktigt chansmail till Leksand, Leksands vd. Och frågade, får jag testa en vecka bara? Se hur det funkar och det är min dröm. Ja, ingen fara, kom upp på det. Så fick jag vara med Bonde då, en vecka. Så gjorde vi det helt okej då, antar jag. Sen så Salo var ju sportchef, Tommy Salo. Och frågade, vill du nästa år? Har du något? Nej, ingenting. Fick jag ett annat hockeygym och J20. Fick flytta upp dit då. Det var ju 30 killar och jobbade dygnet runt med i 250 dagar, 300 dagar. Och det är de du tar hand om och de tar hand om mig. Och... Nej, vad fan är det? Jag lever drömmen just nu. Får betalt för det du älskar. Mycket mer kan man inte kräva. Ja. Sen vill man alltid högre upp, men nu är vi högst i Sverige. Det är ju svårare att få det bättre. Oj, du sitter inte på soffan idag. Nej, jag jobbar ju som vanligt här, vet du va? Piketröja också. Ja, fin, fin. Ja. Det är fan, kul att du hann komma idag också. Va? Fan. Ett par dagar i veckan och hjälper till. Och vårt samarbete funkar ju riktigt bra, tycker jag. Benny trivs med mig och jag trivs med honom. Så helt enkelt. Man älskar ju det här så klingande dalmålskan. Den är helt fantastisk, men jag håller med till Oskarshamnskan. Ska byta tillbaka sen, förr eller sen. Jag har lite dialektfilter. Ja, precis. Går ut med puckarna, Marco, tror du? Släng ut dem i båset. Med någon pyramid eller något. Det kan jag göra. Han gillar ju att vara inne i laget liksom. Och jag tror det är det han tycker är roligast. Och det lyser igenom, det märker ju alla, så att det är klart han är en viktig del i gruppen. Det är kul att man följer sin dröm, tycker jag. Det är oavsett vad drömmen är, om det då att bli materialare eller hockeyspelare eller... Och det hoppas jag att många... Att den här historien kan visa liksom att man kan jaga sin dröm oavsett vad den är. I mitt fall känner jag mig jättetrygg i uppgifterna jag får av Benny. Och med tanke på vilken människa jag är egentligen. För jag är ju, jag har ju för det mesta haft människor som har sett att jag är en annorlunda person. Eftersom att jag har ju ett autistiskt syndrom. Och det gör att, och det har ju gjort mycket i mitt liv att jag har varit lite intryckt mot väggen många gånger och inte fått den uppmärksamheten jag har önskat att jag velat ha. Men det är tack vare IK Oskarshamn och tack vare min extra pappa Söderström, de som var tränare här i 6 år. Och sen nu när Benny kom in här så har han ju verkligen varit som en slags brorsa för mig. Så man mår ju bra hela tiden när man kommer till ishallen. Skulle gärna göra om man till en nallebjörn och ha han hemma i lägenheten varje dag. Då hade man aldrig känt sig ensam.
Nej, men Benny är ju en fantastisk människa är han och en stor profil är han ju. Med tanke på de här 2,5 åren han har varit här så... Och med det här fantastiska vi gjorde, alltså det historiska, när vi gick upp i SHL och det här, då var det ju, då syntes det ju verkligen att Benny blev en stor alltså profil i hela föreningen och just det, hela Hockeysverige med hans segergest och firande i omklädningsrummet. Han verkligen sätter alla killarna i det första rummet än sig själv. Och det är därför han betyder så oerhört mycket för oss i hela föreningen. Ja, jag har lyckats göra något bra i alla fall. Jag har gjort IKO. Ja, jag har gjort IK Oskarshamn, initialerna, ishockeyklubben Oskarshamn. Jag har ingen plan att byta överhuvudtaget. Kan inget annat heller. Först och främst. Så det är väl det enda. Nej, det kommer aldrig byta det här frivilligt i alla fall.